Jo, för att vi idag kan presentera att Stockholmsregionen blir först ut i världen som huvudstadsregion med en kollektivtrafik som helt och fullt kommer att drivas med förnyelsebara bränslen. Varför händer det här just nu? För att vi har nu skärpt våra avtal, vi har nya avtal på plats som innebär att vi kan ta de här sista stegen. Vi hade vid årsskiftet nästan nått ända fram, då var det 9 bussar kvar som inte drevs förnyelsebart. 8 av dem kunde vi fasa ut ganska snabbt därefter. Vi hade en buss kvar, en buss på Tynningö, och nu landar vi en överenskommelse om att också den senast till nästa sommar kommer att bytas ut mot en förnyelsebar buss. Varför är det här viktigt? Jo, därför att jag tror att vi är många som till mans känner av och känner oro för klimatutmaningar och miljöhot och annat. Och då tror jag vi många ställer oss frågan, vad kan vi då göra? Och det är klart att var och en kan vi göra mycket, men ibland måste vi också samla oss till de här större ansträngningarna att visa att det går och vara goda föredömen. Det vill jag att Stockholmsregionen ska vara, och det vill jag också att SL-trafiken ska vara. Nu visar vi i kraft och handling att det här är möjligt. Det visar vi för vår omvärld, och då hoppas vi att andra huvudstadsregioner nu följer efter.